Hur ska vi få fart på industrin? Jag tycker att det är jätteviktigt att vi har samsyn bland den här näringen och också hos våra beslutsfattare hur viktig den här näringen är för den totala ekonomin i Sverige. Och också att det är viktigt att komma ihåg att vi agerar på en global marknad och våra konkurrenter, de är också globala. Det är inte bara våra kamrater, kompisar och konkurrenter här i Sverige. Och då är det viktigt att vi säkerställer att vi har likadana villkor oavsett var vi är någonstans. Då måste vi ta ansvar där att vi också påtalar våra beslutsfattare vad som händer på andra länder så att man kan agera utifrån det. Att vi då har samma eller likadana möjligheter på marknaden att agera och att vi säkerställer vår konkurrenskraft. En av viktiga delar är kompetensförsörjningen. Att vi har framtida talanger, att vi har utbildningsväsen som motsvarar och kommer att motsvara de behov som vi behöver i framtiden. Och det är egentligen på alla nivåer från forskning men också till andra mer operativa befattningar. Att vi säkerställer att vi har den kompetens som vi behöver för att utveckla den här industrin och vara konkurrenskraftiga även i framtiden. Ett intressant exempel som jag har hört i Finland till exempel är att man har kompetensutveckling för beslutsfattare och det står näringen och näringsdepartementet för att säkerställa att alla beslutsfattare förstår vilken betydelse skogsnäringen har för hela industrin, vilket då innebär att hela industrin hamnar på bordet på regeringen på ett annat sätt, att det har en stor betydelse.